Domare. Efterslag på röd. Fight. Poäng. Bryt. Domare. Ja. Fight. Time. Bryt. Sa du någonting där nu? Det var ingen... Jaha, jag var vänta på att du skulle säga någonting. Du var så domare så hörde du inget mer. Ingen utväxling. Tack. Ja. Fight! Ut! Domare. Poäng röd. Fight! Poäng ut! Domare. Dubbelträff. Fight! Poäng ut! Domare. Ja, nu tänker vi på... Var det så? Ja, poäng röd. Fight! Poäng röd! Domare. Ja. Poäng blå. Fight! Poäng röd! Domare. Poäng blå. Fight! Rätt! Domare. Poäng blå. Fight! Poäng ut! Domare. Poäng röd. Fight! Poäng ut! Domare. Efterslag på röd. Fight! Poäng ut! Domare. Blå poäng. Sista utväxlingen. Poäng ut! Domare. Poäng röd. Vad roligt det här är. Ja, det blev tajmärke. För vi andas lite grann. Det är lika. Ja, Det är så 4 lika med en dubbelträff. då tar vi och kör igen. Ni är redo direkt? Bra. Fight! Poäng ut! Domare. Poäng till röd. Vi har en finalist. Vi tar 3 minuter och så kör vi finalen tredjedels. Sen Fredrik och Jimmy. Sen blir det... Jimmy är röd mot Fredrik blå.